en annan del av Änglarnas stad hittar vi Gunilla, som återigen spänt bågen i jakten på den perfekta partnern. Erika är tonåring, hon är 14 år. Och man vet ju inte när hon flyger ut ur hemmet. Och jag vill inte sitta där på glasberget och leta efter någon då. Liksom. Det vill man redan ha, sitt på det torra. Tinder är någon sån här sabla grej som man ska hitta den rätte på. Men det var någon som sa till mig så här att nej, de är bara ute efter sex. Det är så här sex-sajt. Det tycker jag ju inte om. Alltså, jag tycker väl inte om det. Jag ska ju gifta mig. Jag är en ganska hopplös romantiker. Så jag tror på den eviga kärleken. Nu är jag inne på det här Tinder. Och jag vet inte hur man... Ah, it's a match. Jag bara tryckte på en knapp och sen blev det it's a match direkt. Jaha. De flesta matchar ju med mig och det är väl för att jag har en så bra profil och så många fantastiska fotografier som jag har satt ut. Jag är i en position där jag kan välja och vraka och det är härligt för mig. Den var rolig. Några är roliga här faktiskt. Jag tycker det är kul. Jag tycker det är kul att rada upp alla kandidater. Att ha liksom en 20 stycken kandidater som står där liksom med rosen utsträckt. Jag vill dejta flera stycken, jag vill kunna jämföra. Och sen så vill jag inte älska mannen förrän jag vet att mannen älskar mig. Jag har ju varit så totalt ointresserad så det har inte hänt någonting. För jag har inte svarat på någon alltså, egentligen. Utan kanske bara sagt hej och hå för att hålla dem levande. Och det finns en här som har varit speciellt påflugen och efterhängsen. Det finns en kille på Tinder som heter Todd. Han jobbar på Warner Brothers Entertainment. Så det är intressant. Men han har inte den här stilen som jag söker i en man. Så här börjar han att skriva. Hi, what are you looking for on here? Want to meet up? Are you still looking on here? Och det här är liksom en gång i veckan eller något sådär. Would love to chat if interested. What are you looking for? Want to meet up? Meet up? Hi. Want to meet for a drink? Kan han ingenting bättre än det? Alltså, want to meet for a drink. Är lousy. Alltså, det är ingen stil eller klass på en sån idiot som frågar om man ska träffas på en drink. Vad är det för jävla bullshit? Jag menar, kan jag få bjuda ut dig på en fin middag? De har så mycket att lära sig, de här killarna. Jag undrar vad de har för uppfostran. Gunillas jakt på dejtingsajten Tinder har bland annat resulterat i en efterhängsen beundrare som en skeptisk Gunilla hittills hållit på halster. Då har jag skrivit till honom så här. You have been so persistent, so you definitely must be interested. I have written original screenplays. I'm also an actress and TV personality. What do you do? Yes, I'm definitely interested. I work for a movie studio. Want to meet for a drink? Igen. Då hade han chansen. Han hade mig på tråden. Efter ett år. Nej, han har inte en chans i världen. Om jag inte får göra om honom helt och hållet. Det är bra med yngre killar. För de kan man lära hur de ska sitta. Ja, jag bestämde mig för att jag ska ge den här pysen en chans. Nu har jag skrivit hi. Det är det minsta man kan säga. Får se om han svarar. Varför inte? Jag menar, vi kanske har väldigt många gemensamma nämnare. Ja. Direkt fick jag svar från Todd. Han måste gå med telefonen i handen och kolla efter att han möjligen får ett svar från mig. För han började för ett år sedan. Det är roligt. What are you up to? Let's meet up. What do you suggest? Grab a drink. Okay, well, how about meeting me for dinner at a Malibu restaurant? Oh, han svarar, that could work. When? Todd kan vara den bästa killen. Därför att jag sa till honom, vi kan gå ut på en middag. Så direkt var med på noterna. Så det är bara att man får lära mannen
hur han ska uppvakta kvinnan. Och det är väldigt bra på. Jag har roligt med det här. Jag måste säga att det här är faktiskt kul. Alltså jag vill göra det här nu. Jag är med på noterna. Allting kan hända. Jag är totalt öppen för relationship.